Tänk att det där faktiskt är min bil. Kanske måste vi på lågtur. Kalle! Kalle! Ska du med på lågtur? Kalle! Ja, jag får vara i alla fall. Kalle, kunde du inte ta tagit den där gräsklippen när du var klar då? Du, gör ju fan inga om det där.